Fancy. Ja, typ den storleken du tänkte där, på precis. Jo, precis. Jag säger pris ja. Och oj. Sen. Jag vill verkligen, verkligen spränga ditt hus. Men vad vill du ha där? En hel nöjespark. En hel nöjespark på den platsen som mitt hus är? Ja, eller runt hela det berget där, så det kommer ju gå ut mer. Men just ditt hus är precis i vägen vad jag tänkte ha någonstans. Mm. Det här är ett problem. Aha, hur bygger du det själv? Det här är kraften. Tror du jag bygger någonting? Det är kraften som bygger alltid stan. Hur mycket kostar det kraften? Vi kommer inte riktigt fram till något pris än. Tror inte. Nej, det var just nu jag skulle gå och betala för mitt hus. Och du ska mitt hus spräggas. Kan vi göra så här istället att jag köper huset? Och att du går och köper ett nytt hus. Eller att du köper ett nytt hus till mig så får du platsen. Ja, men det blir samma sak. Va? Fast, det blir samma sak om jag köper ditt hus eller om jag måste betala för dig. Ja. Krafta, jag behöver ny plats för mitt hus. Kan du inte typ bo närmare stan eller? Alltså hela anledningen till varför jag byggde stugan här borta, eller varför jag sa att jag vill ha huset här borta, var bara för att mitt i stan så plingar det klockor och rånad bank och folk skriker och folk håller på. Så hela saken som var varför jag flyttade ut en del ur staden och skulle ha ett litet hus här, bara vet du, chilla ner lite. Och nu ska du bygga en nöjespark på just den delen jag tänkte vara den lugnaste delen av staden. Alltså, är ju... Du kan ju bo kvar där, men i så fall bygger vi nöjesparken precis runt. Mm. Så att du kommer höra skrikande barn och sånt utöver dörren hela tiden. Musik och allt. Ja. Det kommer inte vara lugnt. Kraftan, hur går det med mitt torn? Ja, just det. Jag glömmer alltid. Va? Du glömmer alltid att du får visa, du får visa en mer specifik plats. Ja, men typ precis efter Martin Bums generala butik här. Okej, okay, så typ. Ja. Typ. Det center av hela dalen liksom. Någonstans här liksom. Så typ här. Ja. Aj! Du får han att bygga. Åh! Oh! Sprayen! Ja. De försöker råna din bank. Va? Sprayen din bank och fighter råna ju! Va? Va? De försöker råna min bank! Ja, men, det finns ingenting i den. Åh, oh, just det. Men det är skitsamma, jag behöver få igång larmet. Varför? Vill du få igång mitt larm? För att jag vill bygga en nöjespark. Och för att jag ska bygga en nöjespark där borta så finns det ett jävla hus i vägen. Det huset råkar vara Rees hus. Och han vägrar att flytta därifrån om inte han kan hitta ett bättre ställe där han inte hör banklarmet. Och då måste jag råna banken för att larmet ska gå igång så att han vet hur långt han kan flytta därifrån för att inte höra banklarmet. Vad är det för hus? Det är min stuga. Nej, jag har aldrig sett det innan. Och så just nu, när man bestämmer sig för att göra någonting kul för communityn, då jävlar ska någon komma och bara, när jag flyttar dit för att det blir för mycket bankråd i staden. Ja, men du kan få honom att flytta igen med att bygga upp en högljudd nöjespark. Ja, jo, det är det jag lär göra annars. Mm. Vänta, kräftan, har du jobbat? Nej, men det var jag som la beställningen. För företaget. Är kraftan kriminell? Sätt han i finkan! Okej, men Ris frågade bara snällt bara lite så här från privatperson till privatperson liksom så här, bara, jag vill bara bort från liksom centrala delen av byn, kan du bara snälla bygga ett litet hus liksom. Så Ris gick emot Kia genom att inte beställa det här arbetet från Arbetsförmedlingen. Man kan inte göra det här så här mot Chapla eller vad det heter. Så rent teoretiskt sett har det där huset inte sålts än. Och det faller egentligen till Kia då. Mm. Jag äger huset. Ja. Om inte jag byggt det till privatbruk då. Just det. Han använde det till privat bruk. Är det ett svart hus? Det är obviously gjort av trä. Men kraften, du har ju skrivit på ett kontrakt och grejer.
Men där sa du väl ingenting. Då är du kriminell ju. Ja, men där sa du väl ingenting om att jag inte får bygga alltså hus för privat. Du får bygga ett eget. Han har fått svårt att andas helt plötsligt. Det är lite dramatisk effekt på korsikon där. Min yogalärare har sagt till mig att andas mer. Fast okej, okay. Han har ju fortfarande inte jobbat åt någon annan, så han har inte sålt det till någon annan, så tekniskt sett har han inte gjort något fel än, för att han har inte sålt det till mig. Så ifall han bara hyr ut det till mig utan att jag behöver betala någonting, så är det ju no problem. Fan vad du försöker dra i det här. Det är väl då är det inte den som äger alls det huset just nu. Nej. Nej, det är bara vilket kräftan. Att... Så om du ska betala för huset får du ge mig pengarna. Ja, eller jag som faktiskt gick den riktiga vägen. Eller hur? Liksom. Ja. Borde jag egentligen få huset istället. Fast du äger inte den marken. Nej, men jag vill ju marken. Köpa den liksom. Och det råkar vara ett hus där som din byggare här har byggt. Tänkte jag så här, ja men det är väl bra att jag köper det då eftersom jag gick den riktiga vägen och allt sådär liksom. Varför gick du bakom min rygg? Jag gjorde inte det. Än så länge så är det där mitt hus, det är mitt privata hus än så länge. Skulle jag ha sålt det till hus, då gick jag bakom ryggen på det. Ja. Precis. Får jag köpa huset? Han har ju helt skog i vägen. Jag frågar faktiskt om den platsen först. Ja, jag har sommarstuga på den platsen. Jag hade ett hus på den platsen. Fast det är ju inte ditt hus. För så fort det är ditt hus. Nej, men så är de... kraftan kriminellt. Och jag trodde kraftan hade en lång hatt, men det var trä bakom. Så du säger, om jag betalar för huset så hamnar kraftan i finkan för att jag betalar. Exakt. Ja, men skitbra. Han ska ju betala till mig. Nej, men om han betalar kraftan för huset, då betyder det att kraftan är kriminell för att det gick bakom kontraktet. Jag tänker inte ta emot pengarna. Nej, exakt. Om du inte tar emot pengar, då är du inte kriminell. Har du bestämt pris med honom? Nej. Det är bara inte för pengar. Jag tror han sa att han kunde tänka sig betala liksom bara en liten peng, men vi kom aldrig fram till något liksom specifikt pris. Ja, du, om han... Det var för det. Eller så springer du härifrån så att han inte kan katta pengarna på dig. Enda problemet här är bara att... Vänta. Okej, så. Du är punk eller? Mer att jag har inte ens satt något pris på huset. Nej, det pratar vi nyss om. Ja. Och det är ett litet problem. Ja. Hur lång tid tog det för dig att bygga upp huset? Lite osäkert, jag byggde det i sömnen så jag vet inte exakt hur långt det tog riktigt. Jävlar, han är så bra på att bygga att han bygger hus i sömnen. Ja, vi har förstått kraften. Om du köper huset, är det okej med att vi bygger en hel vad heter det? Nöjespark runt, för det kommer vi göra. Runt hela huset. Det kommer ni göra, så det låter som en fråga så det frågar fast jag har inget val egentligen. Ja, för ifall du inte är okej med det så är det väl inte ens lönt att köpa huset. Alltså, jag börjar känna att den här börjar bli lite korrupt också. Vad händer med alla poliser och blir korrupta? Alltså? Man får ju bygga vad man vill så länge vi inte förstör ditt hus. Ja, och det var ju du som gick bakom hennes rygg och går direkt till arbetaren. Jag har inte gått bakom någons rygg än. Så jag kan inte säga att jag går bakom någon rygg. Det jag bara har frågat en person man kan bygga ett hus för mig som jag inte har betalat för än. Så fortfarande är hans hus tills jag betalar för huset så det blir ditt hus. Så jag kan köpa huset så det blir mitt hus. Men om du köper en nöjespark runt om med en massa musik, skrikande ungar och en massa sockervadd. Vad kan inte Junior Greenwald för hans ungar då? Men det är bara en jag sett. Om han köper det huset, kan jag köpa ditt hus då? 15 pixlar. Alltså, här grejen. Anledningen varför jag byggde lite... Får du för 35. Anledningen varför jag byggde här utanför var för att ha en lugn stund. Och det ska byggas en... Precis! Och sen så ska byggas Berodalbada mitt i stad där vi bygger. Vad mitt i stad? Men jag sätter det på utkanten för att folk ska ha en lugn stund i staden. Exakt.
Varför kan vi inte ha berg- och dalbana i staden? Bara det är lika mycket ljud ändå. Det går inte till land. Jo, det hade varit jätteroligt berg- och dalbana också. Fatta som går igenom liksom salonen upp och sen upp på något tak och sen igenom Linds hus, ner i hans tunnel, sen upp. Det är alltså, sprayens bank, in i banken, nu... ut i banken, upp i banken. Man får med sig pengarna på vägen. In i banken några gånger, fram och tillbaka sådär liksom. Alltså, det är bara råda, så här, råda banken drive-thru. Ja, men det har blivit nu efter alla råd och grejer. Det har bara blivit så här standard, så folk tror att det var en drive-thru att åka till banken. Ja, Krattan byggde hela salonen på typ två alltså tackor. Jag tror att ska du ha ett torn så får du nu prata med Kia. Jag vill inte hamna i en rättslig process. Kia, hej! Ja. Men jag vill ha torn. Vadå, ska du köpa torn? Torn är min grej! Vadå, det är det jag ska ha det som observatorn. Kan jag och Spring få prata ensam och så kommer vi på någonting. Nu men vad, om han ska göra torn mitt i staden, sätt till att inte gör det. Det är det som hela min jävla grej ska gå ut på. Tyst. Alltså fan vad alla ska ta mina promis. Såhär, om man kommer hit med en ny och intressant idé liksom. Och just den dagen har alla bestämt sig för att göra saker. Vad är näst liksom? Robin, ska du ta och göra en jävla berg-och-dalbana nu eller? Kraftan, ska du skapa ett sockervärdstånd eller? Ja, varför inte? Men vad fan? Vi slår ihop oss, Kraftan. Vi är största. Alltså vad fan? Jag tänker ju att det ska vara någonstans här centrum liksom. Står ni? Hej. Alla lyssnar. Plus. Jag tänker någonstans runt det här området liksom. Som centrum av hela staden liksom. Centrum av universum. Det är exakt där mitt ska vara. Ja, men... alltså, det blir... Det känns lite konstigt för Marcus kommer vara där. Fast du kan fråga Kraften, jag har paxat det här bygget nu i veckor alltså. Har du? Helt ärligt, han har sagt den här requesten innan jag liksom skrev på ditt avtal. Grejen är bara att jag är väldigt glömsk. Inte nog med det, Kraften. Ja. Kommer du inte ihåg att jag sa att ett torn skulle byggas på salongen också? Det var skitlänge sedan. Ja, det kanske är det. Det måste ha varit innans brain. Nej, absolut inte. Vadå? En stad kan innehålla flera torn, okej. Okay. Om det ska vara två torn precis bredvid varandra, då kommer ju obviously den som... alltså, vi kommer ju försöka bygga dem högre än varandras hela tiden tills vi når jävla höjderna. Vem ska ha ett längre torn än den andra? Ja, men Marcus... Jag ska ha det längsta tornet. Nej, jag ska ha det längsta tornet. Nej, jag ska ha det längsta tornet. Nej, jag ska ha det längsta tornet. Grej med fan. Nej, nej. Ja, men kolla. Mitt torn kommer man inte kunna klättra upp i. Det ska bara vara en prydnad i centrum av stan. Oh. Men om det bara ska vara en prydnad så kanske det inte är så bra ifall den är så lång som möjligt. För då kan man knäcka nackarna och titta på den. Nej, men det är det som är meningen. Du vill att alla i stan ska bryta nacken. Det är meningen, jag kan bli själv. Alltså, tänk så kan de kan inte råna banken om de har knäckt nacken, så det kanske inte är så plan. Är det det som är grejen? Man ska kolla. Det fanns inte något annat bättre sätt att få banken mindre rånbar än att få folk att råka bryta nacken. Alla går inte här i stan och slutar. Ja. Ris hade precis redan tänkt på att bygga torn. Men vad fan? Ska du bygga torn, Ris? Ja. Men vad i hela fan? Ja, fan, jag kan inte stå med det alltså. Folk kan väl få bygga torn ifall de vill. Men det blir inget intressant. Jag ska ju bygga ett helt nöjespark för det där tornet. Ni kommer vilja köpa biljetter i alla fall, alla redan har varit i torn. Du ska ha så mycket mer här, okej? Okay? Det är det jag röstar på i alla fall. Vad sprang han någonstans? Ja, jag vet inte. Var sprang han? Jag vet inte. Vart är han? Var är han? Han kanske är här. Här, Var han i de hörnena? Nej. Snodde du hans pengar? Snodde du hans pengar? Ja, jag vet inte. Jag ser inte han alltså. Jag vet inte vart han tog vägen.
gick in och stashade ett guldbit. Det där var dock det mest smooth-rånet jag någonsin sett. Ja. Ja, exakt. Visst. Om det är rånet tycker jag han förtjänar frihet. Ja. Okej då. Det där förtjänar det sig ett mynt. Nej, jag ska tjäna ett mynt. Tjäna ett mynt för att du rånar så smooth att folk inte kunde stå emot det. Vad fan var du där? Vad fan hände precis? Han bara slidade på sina skinkor liksom. To be fair, hundar brukar faktiskt göra så lite då. Jag har aldrig sett det hela någonsin. Man bara glidade liksom. Ja, men i så här ett liv så känner jag att det har hänt förut liksom. Vem morrar han på? Gör så han sitter. Vem hund är det? Är det Sprayens hund? Vänta. Nej, det är min hund. Vänta, Spray vann. Ja, Spray vann. Oh my god. Hallå! Rudan igen! Vadå, jag fan? Nej! Pia! Pornhuset. Precis när han blev uppe här så vann han. Jo, duktig. Vadå? Fan vad du morrar. Vad morrar du på? Vad håller på? Vad fan? Hunden är gamla. Han vaktar så att sprayen inte kan komma. Du kan ha så en assistent som är så här, vänta. Om du hade haft den här sittandes typ här istället så hade jag kunnat sitta så här. Och så fort du bara, vad vill du beställa? Liksom bara, låt min assistent ta hand om det. Jag bara, hopp, hej. Ja. Hej, det hade fan varit coolt. Yes, what? What? Vad var det här? Är det borgmästaren? Jag ser världen i en ny vinkel, va? Let's go. Jävla. Ni ska bara se hur världen ser ut nu, alltså. Ni ser världen ut här eller? Ja, det är som att ni bara sträcker fram en under mig på riktigt. Åh jävlar alltså. Shit. Vänta, hur känns det här då? Oj, det är som att de sköt mig också på riktigt. Känns det här också sabba eller? Oh! Fan, hur känns det här då? Aj, hur känns det här också? Känns det här, nej. Är det fler som också vill ha 3D-glasögon eller? Kraftan vill. Let's go, Kraft. Okej, vänta. Var det 5 med guld? Ja. Okej, vänta. Guldmynt. Till mig också, Kraftan. Glöm inte. Jag har betalat för dig en gång. Hallå? Hallå. Nej. Vänta, Kia. Ja? Kan jag beställa till par 3D-glasögon? Så att jag har 2 glasögon på mig. Och sen mina gamla kläder. Liksom. 2 samtidigt. Exakt. Ska du ha ett inre par och ett yttre par? Varför var det? Nej, men de är typ staplade på varandra liksom. Okej, jag kan försöka. Jag kommer till er som har beställt sen när jag är färdig. Jag behöver bara bygga ihop dem. Och så. Yeah. Looking forward to it. Tack så mycket. Är mina ögonbryn på framsidan? Ja, vänta, jag är klar också. Hoppade du på mina ögonbryn på glasen? Han har 3 ögon. Oh my god. Jävlar, vad fan har du gjort? Ja, jag vet inte vad som har hänt honom. Jag måste ha alltså, inte för att vara den som är den, men han ser faktiskt snyggare än din, Marcus. Va? Han har 4 ögon. Han har 4 ögon. Snubben har ju RGB. Eller BGR. Jag till och med ögonbrysen. Ja, BGR. Ska jag byta om? Ja, du kan... Nu får vi se det, Kraftan. Ja, oh, nej. Kraftan, behöver du hjälp att byta om? Vill du ha ögonbrynen utan eller inte? Gärna innan. Okej. Okay. Gärna. Jag fixar det. Det är tid också. Wow! Tjena, tjena. Fancy! Let's go. Vad snygg! Yeah. Jag kan se den här ögonen under.
Ja, det är hej. Tjena, tjena. Man kan se ögon under glasen. Wow. Wow. Men man kan väl inte det med spray? Ska inte du skaffa det? No. Kan man? Ja. Jag har snygga glasögon. Men hur kunde hans ögonbryn vara ovanpå då? Ja, men det var bara han som satte på dem för nära ögonen. Yo man, it's your boy Knut. Är det Knut?